på 60 Quiro och Griffan Dreklund, 8 Olofsson Time, Christian Malmin. Det är 100 meter till start. Där bilen släpper fältet i V64:s femte avdelning. Dagens dubbelett invändigt ett Raja Press. Här kommer snabbt utifrån nummer 8 Always on Time. Nummer 8 Always on Time utvändigt ett Raja Press. Ser ut att kunna ta över ledningen mitt i. Diskvalificerad nummer 6 Tikero Griff, André Eklund. Invändigt nummer 1 Raja Press som alltjämt försvarar sig från utvändiga 8 Always on Time som inte kommer förbi när vi närmar oss första 500 metrarna, halvvarvet på 06,2 första 500. Nummer 1 Raja Press har behållit ledningen, 8 Always on Time på utsidan, ryggledaren 3 Friend of Nature, andra utvändigt 5 Daydream Rapida, tredje utvändigt efter en lucka, där har vi 2 San Esterell. Vi har i fjärde invändigt 4 Snow Angel. Allra sist i fältet där avslutar nummer 9 Let It Happen. Som är sist i andra spår när vi ska ut på den sista bort långsidan. Snabb attack i tredje kommer nu från 2 San Esterell. Samtidigt som ledande ett Raja Press kommer för 1000 meter fortsatt framåt till tredje nummer 2 San Esterell. Varvet på 11,0. Nummer 1 Raja Press leder 2 San Esterell. Först i andra spår i rygg på ledaren 8 Always on Time. Andra utvändigt har 9 Let It Happen som nu attackerar i tredje spår. Längre ner på innerspår nummer 3, Friend of Nature. Nummer 1, Raja Press i ett par längders ledning med mindre än 300 meter kvar. Ett Raja Press provar att rycka när klockan ringer. Det kommer 9 Let It Happen via tredje spår mellan hästar 2, San Esterell. Men det är ett Raja Press som leder. Har drygt 100 meter kvar och grepp om loppet. Då kommer de också invändigt. Det är nummer 8, Always on Time som kommer tillbaks. Längst ut 9 Let It Happen med bästa farten och avgör. Resultat, lopp 8 V64-5, dagens dubblett V4-3. Här segrade nummer 9, Let It Happen, Wilhelm Pall. Tvåa blev nummer 1, Raja Press, Kristoffer Eriksson. Trea, 5, Daydream Rapida, Hans Krebas. Ordningsföljd 9-1-5. Segrande Let It Happen är uppfödd av Elke Frinta och Daniel Larsson, ägd av Elke Frinta och firma DL Media, tränad av Elke Frinta och körd av Wilhelm Pall. Vi hälsar kretsen kring Let It Happen välkomna till prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda.
Let it happen och Wilhelm. Let it happen. Let it happen. Jag tog den andra micken. Jag tog den andra micken. Let it happen och Wilhelm Pahl vinner det åttonde loppet. Wilhelm som senast var här och var i Olympiatravet. Congratulations. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. How has this week been for you after the big victory on Saturday? It's a perfect week because Sunday I won one in Bogery, today I won back here one. So I said just to Mateos, if I can keep the form a little bit to the lead lop, maybe it helps. What can you say about Let It Happen today? He was awesome. He's already been very, very good in his last start, and today without shoes I felt really that he was good gated, and when he's good gated, he's strong. What did you experience during the last stretch? I was pretty easy with him. I pulled the air plugs at 150 to the wire, but then I was easy winner. Congratulations. Thank you very much. Daniel och Elke. Gratulerar. Tack så mycket. Ni kör en sån internationell kinpuss. Det har vi inte riktigt i Sverige, men det är ju ett fint ekipage det här. Ja, de passar bra ihop. Vad säger du om din häst? Han gör det spännande varje gång. Spännande? Ja, för den som står utanför är det spännande. Vad tänkte du när han sprang förbi det sista gången när det var dags för upplopp? Ja, jag hoppas jag på att han springer hela vägen in i mål. Det gjorde han. Varför är Let It Happen så bra just nu? För att han är väldigt speciell och han är väldigt rädd för saker. Och nu är han tillräckligt gammal och han har lärt sig under vägen allt. Så nu blir han bättre än någonsin? Jag tror att det känns hemma också att han är mycket mognare och ja, han är mycket lugnare. Stort grattis! Tack så mycket. Let It Happen vinner alltså tillsammans med Wilhelm Pahl. Segerflering då nummer 9, Lekkefrinta, av Elke Frinta och firma Del Media, tränare av Elke Frinta, körd av Wilhelm Pahl.